Hi, welcome to Sångsitan Art. Me, Annika Göran Rodell. My vlog about artful leadership for change and conversations on the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist 104 years old. God morgon. God morgon, Annika. Vad ska vi prata om idag då? Ja, vi fick en fråga utan någon som lyssnar på oss. Ja, just det. Stellan Josefsson skickade en fråga. Han undrade vad man ska säga till dem som bara... Det var väl de äldre som fastnar i soffan och tittar på tv och inte orkar göra något. Vad ska man säga? Jag vet precis hur det känns att inte orka och vad man kan göra för det. Jag har fått så mycket hjälp av mina döttrar som kan... Man ska andas, lära sig andas och med små rörelser. För det gäller att få syre till kroppen, till hjärnan och till kroppen. Och med enkla medel och egentligen så skulle alla äldre få den hjälpen. För man kan inte hitta på det själv utan... Men sen när man väl känner vad det betyder så ger det så stor hjälp. Och man klarnar i hjärnan och man rör sig lättare när man kan andas ordentligt. Så andning är viktigt och rörelse är viktigt? Ja, och det där, man kan göra små danssteg. Man kan sitta och röra på ben och armar till musik. Så att man blir glad i själen. Det gäller att inifrån känna en lust och glädje. Och olika, var och en får hitta sitt sätt, men det går. Men jag tänker att det kan vara svårt att hitta sin motivation till det där. Det är ju alla våra dataapparater, alla spel och att man ska gilla en massa saker och man ska bli gillad och man ska titta på tv. Det är ett belöningssystem för hjärnan som vi liksom kan försvinna in där och tycka att det är härligt. Så att man glömmer bort att man har en kropp och att man lever i en värld där man kan vara i relation med så mycket mera än bara en skärm. Ja, och det är klart när du säger det där, till exempel att läsa en bok och gå in i händelserna och ligga i sin säng och vara med om världens händelser och föras ut. Det är ju härlig känsla, men sen måste man efter det så får man gå i sängen och ha rörelser och armarna upp, andas, få luft i lungorna. Det där hör ihop. Ja, man kanske får ta hjälp. Det finns ju många olika program på de där skärmarna som man kan få hjälp av också. Att det finns någon som visar hur man gör. Ja, och om inte man har någon. Du har ju fått hjälp av din dotter Mia med att göra rörelser. Men alla har ju inte en Mia som de kan använda. Nej, men då tycker jag att det skulle ingå i undervisning för alla som har hand om äldre. Att man förstår och kan det här. För att det är så viktigt att andas, få in luft i sin kropp och befrias. Och öppna det här området. Öppna det här området. Upp ärmarna, röra sig. Och om man inte orkar gå så mycket så sitt och gör dessa rörelser. Och sen kanske man också behöver känna att det finns en mening. Att det finns en mening för mig. Att finnas till överhuvudtaget på den här planeten. Ja, hur ska man hitta den liksom? Det är ju, jag har ju haft lyckan att ha lust att som konstnär vilja återge det jag ser
det är ju liksom en gåva, men jag tror alla människor har sin gåva om man letar rätt på den. Det tror jag faktiskt. Så att man letar efter det, att man hittar det som faktiskt är det som är min väg. Ja. Och det kan ju vara precis vad som helst. Vad ska vi vad ska vi säga för olika intressen? Nej, men vad är det jag kan... Alltså allting som jag kan bli intresserad av, att jag går in i det. Och gör mig nyfiken för det. Ja, och gå in med hela sin känsla och så att det upptar min tillvaro. För det gäller att vara närvarande. Det har vi ju sagt det ordet flera gånger. Och jag menar, det är aldrig för sent. Jag tänker att jag har ju... Nu är jag 60... Vad är jag? 63? 62. Jag började för några år sedan att göra yoga. En speciell kundalini-yoga varje morgon, 1 timme. Jag följer ett program med en man som heter Tommy Rosen. Alltså det har förändrat hela mitt liv. Min hållning, mitt sätt att uppleva världen på. Att få en ny fokus varje morgon. Så jag gör 1 timme varje morgon. Men det är klart att det kräver av mig att jag går upp på den där yogamattan varje morgon. Så att det blir ju en disciplin. Men ju mer man gör det och jag märker att jag mår så bra av det och att det är en fantastisk sätt att börja min dag på, gör ju att jag vill. Nu längtar jag efter det. Nu behöver jag inte kämpa för att gå till den här mattan, utan nu gör jag det för att jag längtar efter det. Ja, och det där motståndet har vi nog alla, men man ska komma över det för att det är så viktigt. Jag har så mycket att vinna på det. Så det där som är vårt motstånd är oftast det som kan visa vägen till det som vi behöver. Ja, man kan inte nog tala om det. För jag vet själv vad det betyder. Så vi får först av allt stämma vårt eget instrument. Ja. Vårt dyrbara, härliga instrument. Vår kropp, vårt sinne. Och vår ande. Ja. Och man måste inte resa någonstans. Man kan vara hemma hos sig själv och hitta de här möjligheterna. Okej, då hoppas vi att Stellan fick i alla fall en början till något svar på sin fråga. Thank you for listening to us and we hope that you will be back next week. Bye! Hej!